välkommen till kanalen. Idag så blir det en kortis med utländsk touch. Jag måste faktiskt säga att när det här med konflikten i Ryssland och Ukraina började så blev ju naturligtvis alla chockade. Och innan någon nu bär iväg och säger att man hör hemma på den ena eller andra sidan, så säger jag att jag hör hemma på fredssidan. Jag lider av att människor dör på båda sidor av stridsgränsen. Och oavsett vilken anledning faktiskt egentligen gäller. Det här är på båda sidor unga soldater som är inkallade till militärtjänst, som har hela sina liv framför sig på båda sidor. Och som baske mig inte ska offras på något ledigt stridsfält med en kula i kroppen. Hela deras framtid, hela deras liv utraderat. Och du känner precis som jag till att vi har alla bara ett enda liv. Så det är krig. Och som jag sa i ett avsnitt häromdagen, så är det väldigt märkligt för mig som har lite perspektiv på tillvaron att konstatera att vi har haft krigshärdar i världen runt om förr i världen. Och då har det funnits en aktiv, i och för sig politiskt hemmahörande som man inte alltid har instämt i. Men man har pratat om att vi ska ha fred. Man har demonstrerat för fred. Jag menar alla Vietnamdemonstrationerna som vi hade i Stockholm under min aktiva tid. Och som man faktiskt till slut blev less att vara med på som deltagande då i de här poliskommenderingarna som ju var och varannan vecka. För de samlade enorma mängder folk. Då hade jag kunnat bett dem och dragit hem och gjort någonting annat, det ska jag villigt erkänna. Men så här i perspektiv så måste jag ju också erkänna att oavsett deras politiska hemvist så försökte de få stopp på kriget. Och läser man numera när jag är vuxen och har utvecklat mitt intresse för historia, läser man då om den här rollen som bland annat Amerika haft i hela världen. För att vara en sån där blåsbäll, du vet, som man har till öppna spisen. Man blåser på så att glöden pyr och till sist kanske flammar upp i en eldslåga. Så har ju jänkarna varit otroligt aktiva över hela världen. Världens polis. Det där gjorde alltså Donald Trump ett försök att häva. Att få det att sluta. Att USA skulle vara överallt och hålla på med sina krigsintressen. För det så blev han rullad i kära och fjäder och värre ändå. Alltså, den som vill ha fred och som aktivt arbetar för det, den blir häcklad. Företrädaren Barack Obama, han fick Nobels fredspris innan han ens hade knappt börjat sin presidenttid. Sedan var han en mycket aktiv krigsstartare. Åtminstone 7 krig, om jag nu minns rätt, runt 7 krig, det drog han igång. Men det är klart att du ska ha Nobels fredspris. Ja, för du har ett stomatolleende och så har du rätt färg på huden. Att han är en av de sämsta presidenter som Amerika någonsin har haft, det är en annan historia. Men den kommer du aldrig att få läsa om i Aftonslasket eller att Våfflan Hansson skriver om det. Mannen som i tidningsspalter vet precis allt. Ungefär som den här Agnes våld. Ja, det går att göra mycket skämt om hennes namn, men det ska man inte göra. Man fick ju lära sig att lytisk komik är fult, det lärde jag när man var liten, men ibland kan man banne inte låta bli. Agnes Wold var ute i en rubrik häromdagen och sa att så här ska du göra för att klara dig i snön. Och man tror att ja, Kalle, så nu har det brunnit i skallen på riktigt på dig, det vill säga jag. Någonting har hänt för att jag uppfattar min omvärld på något sätt som jag aldrig uppfattat den förut. Vansinnet breder ut sig. Har de trots allt hänt någonting i dricksvattnet vårt så att tur att det finns öl, eller hur? Nej. Nej, men det är vansinne. Men nu till dagens utländska inslag och min nya idol, får jag nog säga.
Han är snart 80 år gammal. Det är också presidenten i USA. Ni kan jämföra de mentala tillgångarna och kapaciteten. Skulle jag verkligen önska att den här översten, senatorn och militärjuristen Bill Black, skulle jag önska att han satt som president i USA? Absolut, absolut. För då hade vi haft någon som på riktigt insåg faran i det som nu sker. Här sprängs det gasledningar i Östersjön. Det är tyst, det händer inget. Ojsan hoppsan, det är trasigt. Oj, det gick sönder, ja. Hoppsan. Men det är den elaka ryssen som har gjort det. Ja, det är han som har gjort allt. Jag tror faktiskt att ryssarna står bakom hela den här klimatomställningen också. Det är deras fel. För de har planer nämligen på att flytta solen lite till höger eller lite till vänster. Bara för att jävlas. Eller hur? Nej, vi måste inse en sak. Vi ser kriget från vår tv-soffa med magen putandes och kliades i naveln och dricker en kall öl till. Och alltså, den här var lite ljummen. Samtidigt så dör det människor i ett krig. Märk väl att jag säger människor. Jag säger inte ryssar, jag säger inte ukrainare. Utan det är människor. Jag har varit på båda ställena och kan intyga att de har 2 armar och 2 ben. Och beter sig precis likadant som du och jag. Och sa någon till oss att vi imorgon ska ut på slagfältet, stridsfältet, och att vi kanske omkommer eller högst troligt gör det. Då skulle vi nog känna en viss och stor aversion emot detta. Så varför fortsätter detta vansinne? Man räknar med att ungefär 200 000 människor har gått åt, har dödats i stridigheterna som har varit hittills. Och det kommer inte att avslutas. Det kommer inte att sluta. Det kommer inte att få ett stopp innan riktiga åtgärder sker. Och riktiga åtgärder kan ske. Det kan Vita huset, det kan USA, det kan Storbritannien och Frankrike också kanske. De vill ju ha president Makaronen där. Han vill ju ha en världsordning. One new world order. Very good, Mr. France. One new world order. Ich bin Klaus Strauss. Så ser världen ut. Klasse Svabskaft står på alla internationella möten och jag behöver inte köra några gamla journalfilmer från andra världskriget längre. Det bara räcker att titta på och lyssna på honom. Det blir ju färg också, tyvärr. Det är en synnerligen färglös person. Nej, han och ett antal andra i de där som jag pratat om, den samlade mobben som ryms i en 2-våningsbuss i London om så vore, och som bidrar till så mycket ont i vår värld. Varför tillåter vi dem att göra det? Men vi har ju fått helt klart för oss att oändliga, outsinliga tillgångar på pengar, det hjälper till. Det är inte bara hjälper till, det är förutsättningar, och det har de. Knappt någonsin i världshistorien, ja, jag vet inte hur mycket det gick ju åt en hel del under första och andra världskriget såklart, men de senaste 2-3 åren, så har världens vapenindustri aldrig varit mer lönsamt, orderböckerna aldrig mer överfulla och vinsterna aldrig högre. Och då inträder den gamla devisen follow the money. Follow the money. För vart leder de? Ja, de leder bland annat till Sverige. Inga namn. Men du vet vad vi har som tillverkar pang-pang och bom-bom i Sverige. Och på ett sätt så blir man lite kluven där, därför att oj, vad duktiga vi är. Vi har en fin försvarsindustri. Vi bygger enastående världskända kanoner och vi har en tillverkning utav flygplan. Och jag är intresserad av flygplan. Men märk väl, jag har faktiskt aldrig, visst tittar jag på de fantastiska prestanda som de här flygplanen har, stridsflygplanen alltså. Och det är enastående hur de är designade och hur de framförs och deras uppbyggnad och allting sånt. Men egentligen så behöver ju världen ingenting annat än passagerarflygplan i olika storlekar för att flytta runt oss, eller hur? Men militärflygplan har funnits faktiskt sedan första världskriget.
och ändrade ju krigsbilden. Så att, och en sån manik, den kostar stora pengar. Men det är ju inte bara sånt man säljer. Man blev alltså av med krigsutrustning i Afghanistan när jänkarna lämnade till ett värde utav, håll i dig, 85 miljarder kronor. 85 miljarder kronor. Det är ofattbart. Men det var ju en av Bidéns andra stora, eller första stora succéer. En fullständig katastrof. Och de vapen som inte kommer till onytta där i Afghanistan, ja, de kommer naturligtvis att exporteras och säljas till diverse terrorgrupper och organisationer runt hela världen. Jag kan nästan garantera att det kommer att dyka upp också i Sveriges gettokvarter. Var så säkra. För det har vi redan sett. För här skeppar vi in vapen i parti minut. Nu ska det in för 3 miljarder den här gången från Sverige. Men Agda 85, hon får samla tomburkar så att hon kan överleva. Men 3 miljarder till krigförande nation så att vi kan ha ihjäl fler människor, så att mer blod kan flyta på slagfältet. Ja, då står den här Billström där och spärrar upp till dem. Ja, du förstår jag, krig är inte gratis. Krig är inte gratis. Ny regering, ny utrikesminister, ny försvarsminister. När hörde du dessa clowner senast prata fred? Vi ska ha fred. Och då ramlar vi tillbaka till den här tiden med Vietnam och andra konflikter som har varit i världen. Där vi hade en fredsrörelse som tyvärr ju var vänsterkapat på ett sätt. Men det går inte att frånse att de i vart fall just gapade och skrek för fred. Hur kan man egentligen opponera sig mot det? Det sa jag nästan. Jag tyckte inte om människorna som höll på att bråka de här FNL-tågen i Stockholm överallt annars. Men att protestera för en goda sakens skull, det kan man knappast kritisera. Det gör jag definitivt inte idag heller. Inte alls. Få människor verkar kunna och inse hur det faktiskt ligger till i den här konflikten. Men en som verkligen har insikten, eftersom han har en gedigen bakgrund och kunskap, det är översten, senatorn och militärjuristen Richard Black, Bill Black. Alltså nästan till 80 år gammal, men han har allting glasklart för sig. Och det han berättar är ju faktiskt att det sänder ilar längs ryggraden. Därför nu så har vi plötsligt lite mera insikt tack vare honom. Och Schiller Institute, det är en organisation vars uppgift är att jobba för freden. Bra gjort. Glädjande att det är i USA. Och det är också det som förstärker Bill Blacks ord. Han är ju amerikanare. Han har ju långt över 30-35 års tjänst inom det militären. Han har utbildat sig och gjort tusentals ärenden som militärjurist. Han har sett allting över, undan och höger och vänster om vad som försiggår i hemliga operationer och vilka som är med. Han kan. Och inte minst så har han varit senator i en herrans massa år. Han avgick ju ganska nyligen faktiskt från den posten. Har han insikt, utsikt och avsikt? Jo, det kan du skriva upp. Och därför ska vi lyssna väldigt noga på honom. Här kommer ett nytt litet avsnitt med översten senatorn Black. Det sänder som sagt kalla kårar längs ryggraden. För lyssna noga, lyssna riktigt noga så det inte bara passerar. Sitt ner och lyssna och läs texten som jag har knåpat ihop i svensk översättning. För då får vi reda på vad det egentligen är som händer där borta. Vilka krafter det är som står emot och inte vill att det ska bli fred. Och den naturliga frågan är, vad är det för sjuka människor som inte vill ha fred? Är det ens möjligt? Kan någon vilja säga, nej, jag vill inte ha fred. Let's panga på. Det vill man ju inte ens tro eller tänka, men jag tror vi får ta och skaka på skallarna och inse att så ond är vissa organisationer och människor i världen. Så onda är de.
Och det är fruktansvärt. Men de försöker inte bara kontrollera de här krigen, de försöker kontrollera dig också. Och det har vi väl sett väldigt tydliga tecken på de sista åren. Att bli av med och detronisera alla klassers svabbskaftar och hans entourage. Det är en av våra viktigaste uppgifter. Det fanns en gubbe som vi bekämpade som hette Adolf i förra världen. Det är lika aktuellt och viktigt att vi gör det idag. Men med de här små inledande orden och mina spontana små tankar, vi går över till överste Bill Black och tar del av det han har att säga. Och jag ber dig, lyssna uppmärksamt. Det är som sagt svenskt textat. The United States and NATO are on a nuclear razor's edge. Article 5 of the diabolical NATO Charter says that an attack on one member is an attack on all 30 nations of NATO. World War III, perhaps thermonuclear war, rests today on a hair trigger. NATO comprises 950 million people with a defense budget that is 20 times Russia's. A single miscalculation can send 1 billion people off to war and precipitate a global nuclear bloodbath. On November 17th, the Washington Post carried this ominous headline: How an anonymous source raised false alarm of Russian strike on Poland. It said the Associated Press had sent a terrifying news alert around the world on Tuesday. Those are the Washington Post words. A terrifying news alert around the world on Tuesday. 2 p.m., the Associated Press wrote, a senior U.S. intelligence official says Russian missiles crossed into NATO member Poland, killing 2 people. The news agency noted that the Polish government had top leaders holding an emergency meeting due to a crisis situation. By the time that the AP took down its initial report, that report had been viewed by thousands of news outlets across the globe, and many of them published wild-eyed headlines based on the erroneous article. Because the errant missile had exploded just inside its border, Polish Foreign Minister Zbigniew Rau summoned the Russian ambassador, demanding immediate detailed explanations. Ukraine's President Zelensky hysterically accused Russia of bombarding Poland, though he must have known at that very moment that a Ukrainian missile had actually caused the blast, not a Russian one. Alone among nations, Ukraine still denies that it fired the missile and blames it on Russia. The anonymous intelligence assessment that blamed Moscow triggered immediate demands for a no-fly zone. The Ukraine Holy Grail that would embroil American jets in dogfights with Russian pilots and cause us to launch bomb strikes against Russian air defense batteries. World War III would be the almost inevitable result of a no-fly zone. The Independent reported, Biden convenes emergency G7 and NATO meeting after Russian-made rockets strike Poland. The president was awakened after midnight to news of a missile explosion, and he went on Twitter promising that and reaffirming America's ironclad commitment to NATO. Now, in the excitement and panic of the moment, the world media repeated the false Associated Press claims. Fox News cited a senior U.S. official and reports on the ground that a Russian missile had hit Poland. CNN reported that a Russian-made missile was responsible for the blast,
And the Daily Mail wrote, Russian bombs kill 2 in Poland. The senior U.S. intelligence official cited by the Associated Press claimed that multiple Russian missiles had crossed into Poland. But even Poland's official statement said there was just a single missile. So why would U.S. intelligence purposefully exaggerate the facts? Why would top NATO officials be called into an emergency nighttime meeting to respond to an obvious missile malfunction, regardless of whether it came from Russia or Ukraine? Does any sentient person that Russians would choose to attack Poland with a single missile by targeting an old grain silo in a tiny farm village of 500 people? Will some event so trivial become the eventual tripwire for global nuclear conflict? This incident proves that NATO is fully primed for a 1914 moment, when the assassination of Archduke Franz Ferdinand and his wife sparked a war that killed 18 million Europeans and led to World War II, which killed another 50 million. The next war that we face could kill billions of women and children, men, women, and children, ending civilization as we know it. Is an explosion that kills 2 farmers and destroys a grain silo worth all of that? Now, we can have peace in Ukraine and draw back from World War III whenever we choose to do so. But so far, the US and UK have repeatedly blocked peace talks to end the hostilities. Back in 2014, the Minsk peace accords were signed, ending Ukraine's war against the Donbass. However, America flooded Ukraine with a huge weapons buildup and incentivized the Ukraine's new revolutionary junta to renege on its promises and continue the bloody war against the Russian-speaking border regions that had declared independence. America blocked peace from taking hold. Again, in April 2022, just 2 months after Russia entered the war on the side of Donbass, Ukrainian President Zelensky sent a 5-page peace proposal to Russia. Russia found the proposal to be an acceptable framework for ending the fighting. President Putin backed peace talks between Russia and Ukraine, and the sides had almost arrived at a satisfactory resolution of hostilities. The Ukrainian peace negotiator, David Arakhamia, even told Ukrainian television that, and this is a quote, the Russian Federation has given an official answer to all positions, which is that they are willing to accept the Ukrainian position, except for the issue of Crimea. But as the peace talks were proceeding smoothly, British Prime Minister Boris Johnson unexpectedly flew to Kiev and blocked them from going further. He could never have done this without White House approval. Now, at that very early stage of the war, casualties were relatively light and property damage was quite limited. Undoubtedly, 100,000 lives could have been saved if the United States had been willing to allow peace to emerge, a peace agreed to by the 2 parties to the war. The only reason the war continued is that the US and the UK ordered Ukraine to fight on. Now, again, just recently, on November the 9th, the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Mark Milley, told the Economic Club of New York that a victory by Ukraine may not be achieved militarily. He said that winter could provide an opportunity
to begin negotiations with Russia. However, the administration was shocked by Milley's discussion of peace, and they went into damage control, assuring Ukraine that the pause in winter fighting was no reason to discuss peace, and that Washington looks forward to supporting Ukraine's next advances and its future bloodshed on the battlefield. Once again, the U.S. has blocked peace and promoted death and destruction. In 2014, the CIA and British MI6 helped to overthrow the legitimate government of Ukraine and install a revolutionary junta. This is what began the current war in Ukraine. It wasn't started by Russia. It was started in 2014 by the CIA and British MI6. The junta, which took over, launched a campaign of hate-filled de-Russification that inspired the independence movements in the Donbass Republic of Donetsk and Lugansk, where people's language, their culture, their job security, and literally their physical safety were threatened by the revolutionary junta put in place by the United States and Great Britain by overthrowing the elected government of Ukraine in 2014. Throughout the years, Russia has patiently and consistently sought peaceful resolutions to the conflict. The US, UK, and NATO have blocked all of these peace overtures and doggedly pursued the path of war, bloodshed, and destruction. The US and NATO have violently opposed democratic self-determination for the Russian-speaking peoples of the Donbass along the border of Russia. When Elon Musk proposed UN-supervised elections to determine whether Russian-speaking regions would join Russia or return to Ukraine, Zelensky was furious. He knows that given a choice, the people of those regions would, once again, vote overwhelmingly to join Russia. Americans must come to understand that it is our government and not Russia that insists on continuing the war. We must come to grips with the mortal danger that the Ukraine war and our NATO alliances pose for the US and for the world. Thank you.